Christian Samuelsson klar för andra omgången i Catella Open, möter den Martins Podsus som precis har blivit klar i andra omgången. Det var ett tag sedan du var framme i andra EM Future. Det var det. Jag har haft mycket skadeproblem och många missade tävlingar sista tiden och stora delar av min karriär egentligen. Men nu hoppas jag att jag är skadefri och kan börja tävla med större kontinuitet. Vad har det varit för skador? Det var ett axel senast, har jag förstått. Ja, axeln senast och tidigare har det varit mycket problem med ryggen. Så det är det egentligen. 2015 var du framme i ett par kvartar på future-nivå. Det var ju en perfekt ålder egentligen att börja visa framfötterna i dem. Sen är det först nu som det händer något igen. Ja. Förhoppningen var väl att jag skulle fortsätta i rätt riktning då i 18-19 års ålder. Det blev några steg tillbaka och fått börja om lite grann. Som sagt, hoppas jag att kunna fortsätta nu i rätt riktning. Mycket skador som sagt som många spelare åker på ganska tidigt i karriären. Du, jag tänkte på det. Jag har tittat på när det gäller antalet klubbar här, så ser man att det är inte bara storklubbarna som är representerade i en sån här future, utan det är väldigt många mindre klubbar om man får säga så. Bland annat du. Berätta var du kommer ifrån. Är det samma klubb som Filip Bergvik kommer ifrån? Ja, det är Åhus TK. En rätt så liten klubb i Skåne. Och där började du. Vem, om du går igenom, du har haft väldigt många tränare, ett antal tränare naturligtvis under karriären. Berätta lite kort. Det är framförallt min pappa som har varit tränare för mig när jag var liten i Åhus TK. Därefter har jag varit i tennisgymnasiet i Båstad. Och där är det flera tränare med Jörgen Windahl, Christian Bergström, Pontus Bergevi, Anders Järryd lite, Lars-Anders Wahlgren. Ja, jag tror att Marie Andersson också. Jag tror det var alla. Och sen kom GLTK såklart. Och det är för tillfället då Jesper Brunström och Claes Ivarsson. Men du var ju Åhus TK under hela juniortiden. Ja, det var jag. Jag tränade enbart i Åhus fram tills jag började gymnasiet i Båstad. Och sen stod jag kvar för Båstad, för Åhus fram tills jag bytte till. Jag spelade en höst i Fairplay Elitserien och därefter GLTK. Det är många unga talanger som de lockas över till storklubbarna redan i tidig ålder, 12, 13, 14 år. Tycker du att man ska vara kvar i sin hemmaklubb så länge man kan? Både och. Det är väl lite hur man känner själv såklart. Jag har trivts väldigt bra i Åhus. Ja. Det har sina fördelar tycker jag med mina klubbar med väldigt bra gemenskap. Och det blir mycket fokus på mig såklart. Sen har jag varit väldigt mycket i Åhus också för att ha väldigt mycket hjälp med fysen hemma. Jonas Karlström glömde jag nämna. Väldigt duktig fystränare. Han var även min tennistränare när jag var yngre. I många andra idrotter så pratar man mycket om moderklubbar och var man kommer ifrån och vilka tränare man har haft. I tennisen är det inte så vanligt, utan man står för den. Det pratas om den klubb man spelar för just då. Och då kanske man bara tillhört den ändå en månad eller ett par. Är det för lite snack om klubbtennisen? För det är ju ändå hjärtat i svensk tennis. Ja, lite kanske. Självklart. Åhus TK är ju naturligtvis en stor anledning till att jag fortfarande spelar tennis och jag har lärt mig spela tennis där, så att självklart ska både det vara mycket fokus på klubbarna man kommer ifrån, för att ofta har de gjort det stora jobbet tidigare. Ja. Vad tycker du har hänt nu när du är skadefri? Vad är det främst du har utvecklat under den senaste tiden? Jag har försökt träna väldigt mycket fys när jag inte har kunnat spela så mycket tennis, och förhoppningsvis har jag blivit lite starkare. Egentligen så tycker jag väl att spelmässigt är jag inte helt tillbaka ännu. Jag servar bra, men det är rätt så mycket som har saknats från baslinjen de sista veckorna när jag börjat tävla. Det är rätt tufft och ja, jag hänger inte med riktigt i tempot och blir alldeles för passiv ofta. Podsus här som du möter, han kommer igen. Han har tagit 4 future-titlar, tog en nyligen, jag tror det var i Serbien. Går det att gå in och bara spela avslappnat mot en sån kille och känna att här har jag inte så mycket att förlora? Lite så, men alltså, naturligtvis ska jag göra allt för att vinna ändå. Det går ju inte att vara nöjd på något sätt, utan framförallt så ska jag väl försöka jobba med det som
inte fungerade så bra i förra matchen, att ja, försöka blåsa på lite mer och inte bli för passiv igen. Till sist då, så sägs det att du har finansierat Otto Glass hemma i Åhus. Är det någonting som du förväntas få tillbaka i form av sponsring? Ja, nej, det är nog mest på skoj. Det förväntar jag mig inte. Men ja, Otto Glass är gott. Det ligger någon sanning i det, att du är rätt förtjust i det? Det är rätt så gott, ja. Jag är väldigt förtjust i Otto Glass. Ja, grymt. Lycka till imorgon. Tack ska du ha.